Välkommen tillbaka till en video av Figurebossarna. Och i dagens video vi ska kolla in nya Robodoggen på Adopt Me. Okej, så vi är nästan här inne i affären. Jag har min lilla glyptodon. Vi fick i min förra Adopt Me-video. Och vi ska nu gå in och köpa den här nya Robodoggen. Jag har sett den, den ser väldigt bra, men innan vi börjar, glöm inte prenumerera, tryck tumme på den här videon och allt sånt där. Så ja, nu åker vi in i petshoppen för att köpa den. Vi kommer också köpa den här andra, det är en kit. Det är en katt med tre svans, jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är en kit någonting, men här är Robodoggen. Ser den inte superfin ut? Alltså kolla, den här är ju himla robot, det ser så coolt. Jag tänker köpa den nu. 300 Robux, köp. Nu ska vi se den. Åh, den är så cool. Jag gillar den här. Och vi ska också göra så att den här kan flyga senare i den här videon. Så titta hela vägen så får ni se hur det blir. Och så, den här är så fin. Jag gillar den här verkligen. Nu ska vi gå och köpa in nästa grej. Vad heter den? Jag vet inte vad den heter, men den är den här. En kitsune. Jag vet inte om jag säger det rätt eller fel, men det gör inget. Och jag säger det fel, förlåt, men jag kallar den kitsune. Här ser bra, vi ska nu köpa. Nej, jag köper den där. Jag tänker köpa min flygare nu, men jag gör det sen. Okej, nu ska vi köpa kitsune. Om jag kan klicka på den. Sådär, nu köper vi den. 300 till Robux. Och så kommer vi köpa flygrejen sen. Nu köper vi den. Den är fin, den får stort tummen upp. Den är perfekt. Ja, den som jag tycker ser finast ut av de här två är Robodoggen. Men det är bara vad jag tycker. Kommentera ner, vad tycker ni? Vilken gillar ni bättre? Kitsune eller Robodoggen? Och nu hör ni, ska vi gå runt i stan och köpa den där grejen. Och han behöver duscha så vi åker dit. Vi ska nog ge han en dusch. Jajamän. Måste jag åka hem för det? Ja, jag måste åka hem för det. Nu åker vi hem då. Ge han en dusch. Okej. Okay. All right. Nej, vänta. Han vill åka till en annan grej. Hot spring. Jag har aldrig varit där. Och jag ska ge han min flygpotion. Då kan vi göra det. Oh, men varför? Han vill ha mycket. Wow. Han är en sån där. Oj, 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 oj. Han behöver mycket just nu. Jag tänker göra så han flyger. Jag tänker stanna. Någonstans som flyger. Jag måste stanna här. Fly, get it now. Köp nu. Jajamän. Det här kommer vara superspännande. Och nu måste jag ge han den här drycken. Okej, okay. Åh, hej. Där är någon. Okej, okay, vänta, här är mina följare. Hej, hej, hur mår du? Hej, hej, hur har du bra? Hej, hej. Okej, okay, nu dricker också hej igen. Hej Nisse, hej, hej. Okej, okay, hej, hej. Okej, okay, nu kan han flyga. Och det är en fin Robodog som Nisse har. Hörru, det är verkligen fint. Åh! Det här är så coolt. Han flyger ju. Kolla in. Han har ju vingar och allting. Det här är coolt. Nu åker vi in i Hot Springs. Ska jag flyga in? Nej, hur landar man? Är det någon knapp jag måste trycka på? Hur landar man? Jag flyger in här. Jag flyger in med han i Hot Springs. Det här är så coolt att jag kan flyga. Okej, men det finns inte. Där. Jag kan klicka. Det var precis framför. All right, nu hoppar vi in och simmar i Hot Springs. Hej, gillar. Jag måste ha ett namn för det här. Kommentera ett namn för den här robothunden. Jag vet inte. Jag har inget namn i det än. Men om ni har så kan ni väl skriva ner det i kommentarsfältet. Okej. Är det nästan färdigt då? Nu flyger vi iväg. Vänta, vi är inte färdiga. Äsch, vi gör det sen. Nu ska vi flyga hem kanske. Eller leka på någon park eller göra något sånt där. Vi gör något, vi får se. Han är hungrig så jag tänker ta honom in till pizzaaffären. Ja, vi tar in honom till pizzaaffären. Och vi ska göra en pizza åt han själv. Jag gillar att jag kan jag flyga rakt in? Nej, vi åker in den här gången. Okej, okay. Nu kommer robothunden få en pizza. Hej pizzagubbe, hur mår du? Bra, okej, okay, coolt. Jag letar efter degen. Där, här är deg. Nu börjar vi göra en. Det kostade 1 krona. Det var superdyrt. Oj, oj, oj. Jag kommer vara bankrutt efter det. Det var så dyrt. Okej, nu sätter vi in den i ugnen. Och 10, 9,
8, någonting, bla bla, okej. Men den här hunden är så cool alltså. Tryck tumme på den här videon om ni tycker den här hunden är så fin. Den här hunden är så fin. Och så där har vi vår pizza. Jag tänker nu ge den till dig. Du får hela pizzan. Va? Du ska väl inte äta den på golvet? Jag vet inte varför jag satte den på golvet. Det var ett misstag. Jag försökte kasta den på bordet men det gick inte. Nu flyger vi han iväg. Ja, ja, det här är så coolt alltså att han kan flyga. Right, nu flyger vi iväg. Han måste duscha så vi tar han hem för att göra det då. Det här är bara så coolt. Det här är det coolaste någonsin. Nu åker vi till vårt hus. Det finns många fina hus här inne i det här stället. Men nu flyger vi in i vårt hem. Och åker och ger han en dusch. Okej. Nu. Vänta. Jag vet, mitt hem är inte det finaste. Jag måste fixa det. Kanske jag gör det sen. Jag fixar mitt hus sen. Och ja, jag måste göra det finare. Ja, alltså, ja, det här måste bli finare. Så jag kommer göra den finare sen. Nu ska vi ta fram kitsune och kolla hur fin den är. Kolla in hur fin den här är. Alltså har ni inte sett något vackrare än den där? Den där är så bra. 10 av 10. Allt sånt där. Okej. Okay. Behöver den här någonting? Äsch, ta fram robodoggen nu. Okej, okay, jag ska nog ta den till hot spring. Vi åker nog dit. Vi flyger dit. Det här är så coolt. Vi flyger dit nu till hotspringen och ja, det här är ett snabbare sätt att ta mig runt. Jag brukar bara gå och det tar evigheter. Men nu är det här snabbare och det här är perfekt. Okej. Nu åker vi in till Adopt Me Island heter det. All right. Hotsprings. Det var det här hållet, just det. Eller ska vi, jag vill, nej men jag måste hoppa på de här. Jag gjorde det här första Adopt Me grejen. Jag hoppade på den här. Det var så roligt. Och bara, kolla hur högt det går. Alltså, vem gillar inte det här? Okej, jag gjorde en på mina fot där. Okej, nu. Ska vi fortsätta? Men jag måste fly här. Det här är bara så coolt. Okej, hopp. Nu går vi till stopps. Vad heter hot springs? Sådär. Sådär. Okej, nu. Stopp ride och gå in. Yes, jag fick pengar för att jag gick in där. Yeah, okej. Okay. Och sen, när jag växer han ännu äldre, då blir han större och större och större. Jag ska dansa, jag dansar nu. Du, ja, fluffan, hej. Det är de där bakom mig. Okej, okay, vad vill du ha? Ska jag ge dem den där? Ja, vad ska jag ge dem? Någon sån här kanske. Nej, okej, okay, de vill inte ha träd. Okej, okay, det gör inget. Men jag dansar. Men nu ska jag flyga iväg han hem kanske. Eller ska jag flyga runt ön nu? Kolla in ön. Alltså det här är bara så coolt. Jag gillar det här så mycket. Och han, det här ser faktiskt ut som en robothund. Men det är därför den heter det. Okej, jag ska bara fixa min setting. Sådär, nu flyger vi iväg. Jajamän. Var ska jag gå nu då? Vart ska jag gå? Vart ska... Oh, här! Här är en himla båt. Det ser coolt ut. Vi åker in här. Om jag kan komma in. Sådär, nu gick vi in dit. Okej, okay, vad finns här? Här kan jag köpa grejer åt han. Jag ska nu ge han en present. Vad kan jag ge han? Nå, solglasögon? Nej. En hatt? Kanske senare. Nej. Det ser inte så fint ut på han. Nej, för dyrt, för dyrt. Jag satsar nog på den. Jag gillar den där, inte dem. Nej, jag klickar igen. Nej, fel. Nej, den här. Ja, vi köper den här. Pang, vi köper den här så ger jag den här till han. Bra. Den här blir bra. Hur sätter jag på den här? Nej, inte där. Jag måste bara klicka på hatten. Ja. Sådär. Nu har han en fin liten hatt på sig. Det är en present. Jag tror han gillar den. Här tjänar det Bonnie. Och det är de dyra skorna. Jag vet inte varför skorna är så dyra. Vad är min hund? Okej, där. Jag tänker flyga runt piratön här och flyga hem. Så det här är bara en pirat. Det var rätt coolt. Det var rätt coolt. Och nu kommer vi då säkert åka hem. Flyga iväg. Japp, och nu är vi hemma här inne i vårt fina hus. Vänta. Det här är inte mitt hus. Åh, hoppsan, jag gick i fel, okej. Okay. Vårt hus är ju...
här borta och nu åker vi in i vårt hus. Kan jag åka in där? Nej. Och nu åker vi in i vårt hus. Okej, nu är vi in i vårt hus. Jag måste verkligen fixa mitt hus. Ah, va? Vad gör du här inne? Fort, stick, tack så mycket. Ah. De bröt sig in i mitt hus, men det gör inget. Min hund skrämde bort dem. Nu ska han sitta och sova där. Kolla vad söt han är. Med sin lilla gula hatt på. 10 av 10, perfekt. Jag väntar till han sover färdigt. Då får jag ännu mer pengar. Perfekt. För den där hatten var dyr. Den där hatten kostade 240 kronor. Det var en dyr hatt. Men det gör inget. Okej, nu ska vi sätta han här. Tack så mycket hörni, bara när jag tittar på min video. Hoppas ni gillar det. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och allt sånt där viktigt. Och vi ses i min nästa video. Hejdå!